Sitter här i Kungsbacka på med musikskolan i Fyren. Och, men egentligen så är du ju, med tanke på att du tillhör cykelservice. Ja, ja. Var det i Moskva du började? Det började i Moskva, lopp 2006. Och 350 miljoner tv-tittare och så 50 000 i publiken, och det hade jag ingen aning om. Och det blev, och så var det en fullträff. Mm. Du har varit med här turnerande cykelservice i många år nu. Jag vet inte vad, vad sa du innan där? 12 år har jag turnerat runt nu, hur många mil som helst, hur många spelningar som helst, österut då. Oh Susie, we run out of time. Oh Susie, say what's on your mind. We got nowhere to run. We were much too young. Bra, och det började i... Men det var ett Melodifestivalen ett antal gånger. Mm. I polska Melodifestivalen har jag sjungt, och danska har haft med bidrag och varit med och sjungt. Lettland, ett par stycken bidrag också, även i Sverige. Och sen jag stod upp även bakom Jimmy Hidid 1997. Alltså vad har du för mål med ditt... Du har ju varit med många år. Har du något speciellt mål? Nej, utan jag håller på så länge jag tycker det är kul, för att detta är så fantastiskt roligt. Jag har alltid massa nya spännande projekt på gång. Alltså mål, man har ju hela tiden mål att skriva ny musik och producera, träffa nya artister. Så länge man håller på som konstnär så målen, jag håller på, jag är ju mitt i målen. Mm. Så det är men du alltså, det största för dig, om man nu ska göra en sammanfattning under din karriär, vad är det? Jag lever fortfarande på min musik. Och det, ja, vad ska jag säga? Den största upplevelsen inom musiken? Oj, oj, oj. Det är ju så många olika grejer. Alltså, största, alltså, det är ju varje gång när någon applåderar tycker att det är bra. När man själv känner att man har gjort ett riktigt bra jobb. Största upplevelsen också. Det som jag får rysningar av, det var när vi spelade för nästan 500 000 folk. Och du ser... hur mycket folk det är, då förstår man hur lite man själv man är. Ja. Alltså det är svårt att få ut i huvudet. Ja. Just mängden på folk. Men största upplevelse, det är så många olika saker. Jag tyckte att Melodifestivalen första gången när vi var där med en gang, det var riktigt roligt och riktigt stort, tyckte jag. Mm. Det var helt fantastiskt. Och det var ju nära vinna. Ja, det var inte långt ifrån. Inte långt ifrån. Vad betyder Kungsbacka för dig då? Allt. Här trivs jag. Här har jag växt upp, här har jag börjat med min musikaliska bana, och jag försökte flytta runt till både till Göteborg och upp till Stockholm, men nej, jag vill tillbaka till Kungsbacka. Mm. Kungsbacka är mitt hjärta, verkligen. Den största hitten du har skrivit själv, vilken är det? Den har jag inte skrivit än.